Är du med, Freddy? Ja! Du är gitarrsolo! A hole in the sky. A hole in the sky. Där satt det. Hej Per. Hej. Vad gör vi? Vad gör vi? Bang. Vi spelar in en video på en ny melodi med PIGG som heter Bug Out of Reach. Och vi är igång här, hela bandet och Oscar som står för kamerandet. Tycker vi har kommit en bra bit på väg. Tänkte vi slår grisen på truten och gör två videos. Så att det här är den första, så gör vi nummer två sen också, så blir det ju lite till. Kan inte du be att de håller käften här borta? Vi pratar lite in här. Kan inte ni era jävla as hålla käft? Så nu fick jag minsann tyst på dem.